det finns liksom en rörlighet i hela novellsamlingen, både geografiskt men också inombords bland hos de här människorna. Och egentligen är det bara en novell som utspelar sig helt och hållet i Finland och sen en annan som till hälften utspelar sig i Finland. Kan man då säga att resande för dig på sätt och vis också är en arbetsmetod? Med den här boken hade varit det att jag har suttit också väldigt mycket på olika författarresidens i världen och på hotell och barer och kaféer, och jag skriver för hand med penna och skrivbok, så att jag är inte beroende av någonting. Jag reser arbetsmässigt med ett väldigt lätt bagage, och jag tycker om det här flyktigheten i det som just för tillfället är det bestående, att man är någonstans och man tar in det, men man blir inte begränsad av det, för att man ska inte stanna där, utan det är som att dela en drink med en främling på ett tåg och berätta saker som man kanske aldrig gjorde åt en nära vän. Jag är väldigt fäst vid den här gamla skrivmaskinen, och jag känner att det är en arbetsmetod som passar mig att skriva rent på maskin. Jag tycker om det här fysiska motståndet, den här kraften som behövs för att trycka ner tangenterna, och liksom datorer är så lätt och fladdrigt, och jag är ganska klumpig dessutom, så att jag tror att jag skulle liksom trycka sönder tangenterna i min intensitet. Och jag gillar det här ljudet av skrivmaskinen, och sen också att det inte finns det här hemska skenet som omger de här tekniska apparaterna. Jag trivs inte, min tanke, min metabolism trivs inte i det här kalla blåa skenet. Tror du att det också kan påverka din stilistik att du skriver så här på en gammaldags skrivmaskin? Mm. Det tror jag nog så tillvida att det är ganska arbetsdrygt. Och om man inte vill att det ska bli sottigt, vilket jag inte vill, för jag är ganska pedantisk, så det är inte så där bara att skriva om. Utan istället försöker jag väldigt noga tänka efter exakt vad jag vill säga innan jag överhuvudtaget skriver ner det på maskin, och att det ska hålla när jag väl sätter dit det. Och jag har ju en massa bokstäver som trilskas och en massa aska inne i den här båtens lastrum, om man kan kalla det, under tangenterna hade samlats allt möjligt, men än så länge hade den stått mig bi. Och det här är faktiskt, tror jag, en östtysk skrivmaskin, så hela staten finns ju inte ens mera. Den heter Caroline 1500. Jag försöker att inte röka mer än att jag tål det, så att jag ska kunna fortsätta röka, för att jag upplever att cigaretten är en sån här oas i tillvaron. Att det både stimulerar hjärnan och ger en på något vis beröm och välbefinnande och koncentration. Men det är klart att det också är en sån här romantisk bild som jag hade redan i ungdomen, att man sitter på ett café och röker och dricker en kopp kaffe och man är mitt i livet utan att störa det, men man ser. På något vis har cigaretten också med en blick att göra. Jag kan inte förklara det, men jag uppskattar rökning mycket.